Afghanska säkerhetsstyrkor har med stöd av ISAF genomfört operationen Tawhid 2. Både svenska och finska enheter har deltagit. Totalt har nästan 200 soldater deltagit från PRT Mazar-i-Sharif. Operationen har pågått under 2 veckor och är en av de största som genomförts i det norra området. Sen har ni då Baglan-området där borta. Operationen genomfördes i Baglan, som normalt inte tillhör det svensk-finska ansvarsområdet. Men uppgiften kräver att vi kan stödja även i andra delar av regionen. Huvudmålet har varit att säkra vägar samt broar i området. Och genom att bygga baser som bemannas av afghanska säkerhetsstyrkor försvårar man för upprorsmännen att återvända. I början när vi kom hit så var det ju frågan om att ta för sig av den här terrängen så att vi faktiskt behärskade de här broarna och terrängen runt omkring. Och det var intensivt i början och efterhand som de afghanska förbanden har flyttat på sig norrut så har det blivit lugnare och stillsammare i de bakre delarna och de har kunnat börja bygga och konstruera de här befästningarna som krävs. Genom att förbättra säkerheten kommer civila utvecklingsinsatser åter bli möjliga. Svenska enheter har under ett flertal tillfällen hamnat i stridskontakt. Bland annat undsattes en tysk enhet som var under massiv beskjutning. Första dagen kom vi ner, då var det ID-attack vid Dutch Bridge. Och sen... ja, det löste vi ut. Tog nära skyddet och understödde och allt det där. Medan en annan pluton eskorterade de kvarvarande tyska styrkorna till Peck, ungrarnas kamp i Pulukumi. Och på vägen dit hamnade de i Elsir. Ett svenskt kirurgteam har för första gången arbetat i en skarp insats. De har under 2 veckor utfört 4 stycken operationer, varav 2 bedöms som livräddande. Det som kommer att hända härnäst, eller faktiskt det som har hänt, det är att vi idag har blivit avlösta av tyska förband som har tagit över vår uppgift. Och i eftermiddag och kväll så är det förberedelse för hemmarsch. Så att imorgon så rullar vi tillbaks till Mazar-i-Sharif.